Hej hopp! Nu är det en ny dag. Ja, idag är det torsdag. Ja, och vet ni, dinosaurien säger någonting. Han säger att det är dinosauriedagen. Vi ska träffa en brachiosaurus. De är typ som han. Wow. Lika lång svans, eller kanske längre svans. Spännande, får vi se hur den ser ut då. Ja. Ska vi äta lite frukost först? Mm. Och vi har verkligen en bra plats med skugga på, för det är väldigt varmt ute. Mm. Så nu blir det lite frallor. God morgon. Vet du vilken Vad målar du för vänt? Jag målar en fågel. Och jag har målat alla de här. Du är duktig. Jag har målat hela den här nu, det här sista. Mm. Det finns inget mer. Nej. Får vi köpa en ny målarbok? Titta hörni, en dinosaurie, riktig dinosaurie. Oj. Ja, det är ingen fara. Det här ser ut som lite kletigt, lite skugga. Och det tackar jag inte nej till. Nej, ställ dig pappa. Den ser inte läskig ut. Ser ni alla tittare? Det är en riktig dinosaurier. Jättemycket. Doppna, om du går in och klappar henne sen, då kan du göra det. Då får du se något. Då blir de skaka på huvudet. Elis, jag som studerar en del och sänder den. Klappar du? Ja. Hur kändes den? Den kändes mjuk. Det är två år. Ja. Men jag vågar inte ha dem ute samtidigt eftersom den andra äter ju kött. Och triceratops är en favoriträtt. Så jag måste hålla dem lite isär. Nej, men vad är det för då? Ja, de är det på sommaren. Då blir ju fjällen lite mjuka sådär så de ska kunna släppa ut och reglera värmen bättre. Det här är en dinosaurie. Jag ska klappa. Titta, då är det dinosaurie på tröjan. Vänta. Vänta, hjälp oss titta här åt. Ska vi cykla vidare? Har du sett? Stora köttbitar som sliter bort och så sväljer de så här hela, som en krokodil nästan. Vänta. Får du säga hej då? Hej då på er, kul att träffas. Och titta. Nej, du får inte följa med. Jag måste ha dig här. Och efter vi har träffat dinosaurien så ville du spela dinosauriespelet. Ja. Titta hur många poäng jag är. Räknar ni med allihop där hemma? Mm. 1, 2, 3, 4,
5, 6. Och man har 1, 2, 3, 4, 5, 6 också. Ja. Som jag har. Och vad är pappa då? Han grillar korv. Grillar korv. Vad ska bli dagens middag? Och det, vi har verkligen så bra plats. Det är så skuggigt och skönt. Så det höll på att smälta i värmen innan när vi kollade på dinosaurien. Oj, titta! Så varmt. Hans mun, han bara... Men det är dags för korv. Ja. Och ni såg när jag kramade dinosaurien. Han sa att han ville följa med mig hem. Nu grillar vi marshmallows efter. Min är snart färdig. Eller din är kolla. Snart färdig. Vad gör du? Ta bort den och så äter den så istället. Så gjorde jag. Äter så. Den är varm. Ät försiktigt. Hej. På utsidan är det hårt. Men på inne... Sidan är den jättemjuk. Gott, gott, gott. Är det gott? Smakar det gott? Ja. Är du lite sugen? Nej. Nu äter vi lite grillbuffé. Och titta vad jag tog. Bra! Nej! Ta det lugnt. Nej! Jag stannar uppe. Vad tyckte du om grillbuffén, Dantan? Det var bra. Du blev mätt? Nej. Inte alls. Hur går det? Jag får lägga en glass. Nu så? Nu så? Nej. Tjena. Hej, nu ska jag spela det här med. Ska du upp förbi där? Oj, rakt i busken. Det kom i busken. Busken? Ja. Godaste glass är jag någonsin. Vinnaren bjuder på glass. Och det blev du. Gott. Gott, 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 gott. Titta, den är helt färgad. Är du svettig? Ja. Det är fortfarande jätte. Men vet ni? Ute. Mamma. Ja. Vet ni? Ja. När jag kramar i dinosaurien eller kräppar den, då vill den följa med mig hem. Det var en och han har en män som heter Risse. Spännande, eller hur, Elton? Ja.
Och häller över alla tittaren. De har ju inte läst boken. Nej. Ja, nu ska vi säga godnatt då. Godnatt. Och rekommendera om ni har läst den här boken. För det har vi. Ja. Och den heter ju... Campingbuset. Mm. Okej. Godnatt alla tittare. Sov så gott. Hej då. Hej då.